idag vill jag reda ut en sak. Jag kommer säga detta nu, en gång för alla. Jag är inte beroende av nässpray. Och jag kan inte heller koncentrera mig på filmen när Bobby är här. Fy fan vad hon är söt. Okej, så här ligger det till. Ibland gör jag videos som heter Klara testar. Och i dessa videos så brukar jag alltid betygsätta det jag testar med nässprayar. Exempelvis Bob, skitsöt katt, 5 av 5 nässprayer. Och jag kan inte förneka att jag gillar nässpray. Om man är täppt i näsan, då kommer inte jag gå och vänta på att det ska försvinna. Då tar jag lite nässpray, för jag är inte dum i huvudet. Men om man betygsätter saker i nässpray så har folk en tendens att tro att man är beroende. Det är som att jag skulle betygsätta saker med kokain. Betyder det att jag är beroende av det då? Eller ja, det betyder väl i och för sig kanske att jag är. Men skitsamma. Jag blir skickad minst en gång i veckan artiklar om hur man blir av med nässpraysberoende, intervjuer med folk som varit beroende av nässpray i 25 år och studier på hur farligt det är att vara beroende av nässpray. Som om mitt högst måttliga nässpraysanvändande skulle vara någonting som jag skulle behöva lite hjälp med. Och det är det inte! Sluta tro att jag är beroende av nässpray, för jag är inte det! Nej! Jag mår bra. Därför vill jag idag bara reda ut anledningen till att jag betygsätter i nässpray. Vi måste få död på den här myten. Jag betygsätter i nässpray för att jag gillar nässpray. Och för att det är ett jävligt unikt sätt att betygsätta på. Jag vet ingen som betygsätter i nässpray, förutom jag. Så varför uppskattar jag då nässpray till den milda grad att jag kan tänka mig att betygsätta mina videos med det? Well, för att jag kan inte snyta mig. Det är helt sant. Jag kan inte snyta mig. Jag kan inte. Det är fysiskt omöjligt för mig att snyta mig. Och jag kan förstå att detta skapar en del förvirring. Men believe me, jag har vittnen. Jag har vittnen som inte tror sina ögon när de tittar in i mitt snorpapper. Det hela började väl när jag var 4 år gammal. Jag var hemma från dagis, jag var döförkyld. Mamma var hemma för att vabba med mig. Och hon tyckte att jag behövde snyta mig. Så hon tar fram en pappersnäsduk, håller den mot min näsa och säger fräs. Så jag fräser. Nej, fräs. Och där står min mamma med kruttorrt snorpapper i handen och tänker, herregud, jag har närt en idiot vid min barm. Och då utgår jag från att min mamma tänkte, nej okej, hon är väl bara lite efter i utvecklingen, men jag kan fortfarande inte snyta mig. Eller så här, jag kan fysiskt ta ett papper och blåsa i det med min näsa, men det är den här lilla detaljen att det kommer inte ut någonting. Det kommer inte ut någonting. Det är om det typ sitter snor runt kanten av näsan. Det kan liksom landa i pappret, men inte mer än så. Och då har jag ändå sett andra människors snorpapper. Då har jag ändå sett. Jag har en teori att detta beror på att mina näsgångar här uppe, för att sådana tror jag finns, är lite för trånga. För att en gång när jag inte kunde snyta mig och hade så mycket snor i min näsa att jag trodde att jag skulle dö, så fick jag rådet att hälla vatten, ni vet, med en sån liten näsvattenkanna, så att det rinner igenom, så här in genom den näsborren, ut genom den, och så ska det tydligen rensa där inne. Och det här har jag då alltså testat både med en frisk näsa och en täppt näsa. Och när jag häller in vatten så händer ingenting. Tills jag tar bort flaskan och då rinner det ut igen genom den första näsborren. Det tar inte vägen någonstans. Jag tror att det är för trångt här uppe. Och jag tror att när man snyter sig och liksom så här håller för ena näsborren så blir det någon form av tryck som blåser ut luften. Du fattar vad jag menar. Och att det trycket inte kan skapas för att jag får inte igenom luft mellan gångarna. Låter ändå jävligt legit om jag får säga det själv. Så därför, för att jag bokstavligt talat inte ska dö av syrebrist när jag får en lite för täppt näsa, så använder jag nässpray. Och det måste ju finnas fler än jag som inte kan snyta sig. Snälla lämna en kommentar. Snälla säg att jag inte är helt ensam. Och när vi ändå håller på, när jag ändå är här, så kan jag ju passa på att reda ut en annan grej också. Jag gillar inte mens. Jag är en person med mycket känslor och jag är även en person som tycker att jag har rätt. Vilket innebär att när jag blir irriterad eller upprörd över någonting så vill jag liksom basunera ut detta i mina sociala medier för att folk ska hålla med mig, för att jag har ju obviously rätt. Och då kan jag gå ut på Twitter och skriva någonting. Till exempel, har ni tänkt på att det är så himla skitnödigt att det inte finns någon medicin mot PMS när vi är så himla många som lider av det? Och så kan jag bli lite arg och uppeldad över det här. Och då kommer folk varje gång utan undantag och kommenterar, oj då, någon hade PMS. Är du seriös? Nej, jag har inte PMS. Men hade jag haft PMS, då hade det varit en ännu mer befogad tweet, ett jävla rikspucko. Och då kanske jag svarar någonting i stil med, sluta fälla sexistiska kommentarer som förminskar min åsikt till att det enbart beror på att det rinner blod i min fitta. Och då har folk en tendens att svara, ja men jag skämtar ju bara, du gillar ju mens. Är du seriös? Så här, jag gillar inte mens. Man får liksom räkna ut, vad ska jag göra idag? När har jag möjlighet att hitta en toalett? Var finns dessa toaletter? Hur många tamponger behöver jag ha med mig? Och utöver detta så gör det ganska ont. Så att nej, jag gillar inte mens. Jag gillar att prata om mens.
För att det är fan ingen annan som gör det. Vi börjar bli fler som inser att det här är någonting som händer halva världens befolkning, eller kommer hända, eller har hänt. Och att det är ett jävla bullshit att vi inte kan snacka om det. Fortfarande! Vi har haft mens i alla år. Vet ni hur länge människan har funnits? Inte jag heller. Men tro fan att vi har mensat sedan dess. Men vadå, det är klart att ni får snacka om mens. Vem säger att ni inte får snacka om mens? Alltså det är tyvärr inte ett problem som vi bara kan så här. Ja just det, det var ingen som hade sagt det. Stupid, så då börjar vi prata om det då. Sug på den du. Jag gillar att säga ordet sug i samband med mens. Hur som helst, det här var det jag ville prata med om idag. Det känns så skönt att ha rätt ut dessa två saker som har skavt i mitt hjärta ett tag. Skriv gärna en kommentar, jag tycker det är kul att läsa vad ni tycker om mina videos. Det var allting för den här veckan. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då! Förlåt för att de bygger. Alltså jag ska gå ut och säga, vet ni vem jag är? Exakt, på käft. Jag ska inte säga det.